Come on, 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 come on
Det är för långa som jobbar här.
Jag känner inte död, jag har tagit mig dit.
Jag måste ha
Nej, bara då vi får det håller jag där. Ja, efter det här. Ja, det här. Det. Ja, det är samma. Vi är här. Kom du, Derek. Ja,
Vad är det? Ja. Det är det. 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 Det är
Erik! Erik, Erik! Låt dig gilla! Stå!
Bra. Du kan stå. Ja, bra spel. Ja, det blir bra. Du kan stå kvar!